Hej, välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi byta spegelblinkers till dynamiska, så här rinnande. Går så, istället för att det bara blinkar. Lägger in före och efter. Det ni behöver. Någon form av sugkopp underlättar. Behövs inte, men underlättar. Ett brytverktyg i plast. En skruvmejsel. Kan vara bra att ha. Och sen en Torx 10. Väldigt liten Torx. Och jag ska försöka visa så gott det går. Det är väldigt mörkt i spegeln. Det är svårt att filma. Jag kan tända. Tänder upp lite för bättre ljus. Men vi sätter igång. Ska jag försöka beskriva hur man gör. Det absolut otäckaste är att ta bort spegelglaset. Med tanke på att det är risk att man knäcker det. De tål rätt mycket, men det är ju glas man hanterar. Man är alltid orolig för det. Jag hoppas ni ser någonting ur den vinkeln. Då tar man först sugkoppen. Sätter den någorlunda i mitten på glaset. Enkla glaset så mycket inåt det går. Detta är som sagt den otäcka biten. Kör in så många fingrar ni kan. Den sidan. Samtidigt som ni drar utåt. Och bryter ut med handen. Alla klipps utom ett lossnade. Nej, alla släppte. Kan vi bara låta den hänga där. Kan ta bort sugkoppen för mindre vikt. Det ser ni faktiskt rätt så bra. Hoppas ni inte är i vägen för mig bara. Där ser ni ett klips. Det vita ni kan se där. Det är ett annat klips. Böjer man den neråt samtidigt som man försöker dra lite i plasten. Den här inne är väldigt lätt att släppa. Den här som är lite besvärlig. Så. Tar man bara den. Nu har jag ju side assistance. Annars går det att lägga undan den här vad som helst. Jag hänger den bara på spegeln. Lite sådär. Får ni bara hänga lite över spegeln så här. Ser ni en Torx där. Och en där. De tar vi bort. Drar även ut kontakten. Det är ett lås man trycker in därifrån. Och så bara dra ut.
skruvmejseln. Behöver ni till ett clips som sitter där. Jag vet inte om ni kan se den. Kanske ni inte gör det i den vinkeln. Där sitter ett clips. Och den går in i ett hål här. Det är den man ser inifrån. Som man ser att blinkersen är på. Där är det hela. Tar vi den nya. Sätter dit den likadant. Där ser ni klipset jag pratade om förut. Den byggen går i där. Och den måste i hålet samtidigt. Så man inte knäcker den. Nu är den i hålet där fram. Här fram. Och där tryckte vi in den. Sen tillbaka med skruvarna. Dessa har jag för övrigt köpt på eftermontering.se. Ja, jag måste bara kolla vad det heter. Dessa har jag då köpt på eftermontering. Egna pengar, ingen sponsring eller något, men det är en bra sida om man är Volkswagen-ägare. Det går att utöka och där jag köpte stereon till Polon och det bland annat om ni har sett det i klippet. De har mängder med olika saker till Volkswagen, olika Volkswagen-modeller. Om man saknar någon utrustning så kan man troligtvis finns det där att bygga in. Många saker behöver dock programmering. Den här är lite besvärlig att få dit igen. Ingenting lite våld och vaselin inte löser. Sen slutligen spegelglaset. Och sist men inte minst putsa bort alla fingeravtryck. Och det var allt för det här klippet. Jag vet nu hur ni kan montera dynamiska spegelblinkers på eran Volkswagen. Det är ungefär samma på alla modeller.
Det otäckaste är som sagt ta bort glaset. Och det svåra i monteringen är att få tillbaka den här kåpan igen. Annars var det ganska enkelt. För det klarar nog vem som helst. Om man är lite försiktig bara. Ja, vi får se vad som kommer härnäst på kanalen. Men får jag tacka så jättemycket för att ni har tittat. Och om du inte prenumererar, gör gärna det här nere till höger. Skulle uppskattas. Hej med er!